Herman, utpekad ledare för det så kallade nya Östberga-nätverket, häktades 22 maj 2022 för förberedelse till mord, grovt narkotikabrott för flera kilo kokain samt grovt vapenbrott. Han står anklagad och åtalad som misstänkt för att under december 2020 till början av mars 2021 i samråd med annan och andra fattat beslut om att mörda tidigare nära vänner Rasmus och Sangar från gamla Östberga-nätverket. Både Sangar och Rasmus har blivit ihjälskjutna sedan dess. Sangar blev mördad 22 december 2021 i hotellobbyn till Hotell Fridensplan. Och Rasmus blev mördad på gatan på Örnäsväg i Handen, Haninge, den 25 augusti 2022. Herman har även åtagit sig att tillse att morden skulle utföras av medgärningsmän samt tillsammans och i samråd med andra sökt anstifta medgärningsmän att utföra gärningen. Herman har under december 2020 och våren 2021 med andra personer från Bredängsnätverket och Bandidos med uppsåt att döda eller främja mord på målsäganden bland annat i Östberga, Stockholm, tillsammans och i samråd i enlighet med en gemensam brottsplan och planerat att skjuta ihjäl Sangar och Rasmus. De har tillsammans och i samråd lämnat direktiv till utförare om att spana och kartlägga offrens vistelse i syfte att vidarebefordra informationen till andra utförare med uppdrag att genomföra skjutningar. Herman har i detta syfte tagit befattning med hjälpmedel. Han har skaffat och därefter hanterat flera krypterade Sky-telefoner med vilka han har kommunicerat med medgärningsmän för att undgå upptäckt och identifiering, med vilken han har mottagit information, fört vidare information, foton på offren, information kring offrens vistelser och bilar samt kring planering av utförandet tillsammans och i samråd med andra personer, skaffat GPS-spårsändare för att kunna lokalisera offren och tillsett genom medgärningsman att en eller flera GPS-spårsändare placeras på fordon som används av målsäganden för att lokalisera dem. Det som är väldigt intressant är att Herman alltså enligt åklagare har valt att samarbeta med tidigare fiender mot sina gamla nära vänner. Dessa fiender var delaktiga och vissa närvarande när Herman själv, 19 år gammal, i juli 2016 nästan blev mördad när han tillsammans med sin flickvän blev beskjutna och jagade i hans bil. Både Hermans flickvän och Herman blev träffade. Herman träffades av flera skott och blev allvarligt skadad under skjutningen, men överlevde. Efter den interna konflikten i Östberga-nätverket ska då Herman under 2020 haft kontakt med sina ärkerivaler, Bredängsnätverket. De ska samarbeta med varandra för att få bort de två levande bröderna, Randjar som då är i fängelse, brodern Sangar och Rasmus. Kontakten och planering ska ha skett mellan främst Herman, Blackie, Manolo, Mark och Ossan. I en gruppdiskussion 2020 mellan Manolo, Mark och Blackie uppstår diskussion om vem mellan Bredäng och Bandidos som då ska ha kontakter med Herman från Östberga-nätverket. Manolo skriver 14 december 2020 att han tycker att Mark ska ta över kontakten med tjockisen syftande på Herman. Det framgår att det finns ett missnöje med hur en annan person har skött kontakten med Herman då inget händer. Av vad som framgår i chatten vid denna tid är att Herman är den som ska samla information om offren och deras positioner samt vidarebefordra detta till övriga inblandade medan de andra ska ansvara för att morden utförs. I början av maj 2020 avslöjades en stor amfetaminhärva där bland annat en Bandidos-medlem dömdes till 8,5 års fängelse. Huvudbeställaren Manolo, också medlem i Bandidos, är på fri fot, häktad i sin utevaro och internationellt efterlyst för synnerligen grovt narkotikabrott. Den förmodade huvudleverantören Said är även han internationellt efterlyst. Evy eller Blackie har varit ledande person inom Bredängsnätverket, nära samarbete med Bandidos. Han är häktad i utevaro bland annat för synnerligen grovt narkotikabrott och befinner sig troligen i Kongo enligt polisen. Vid flera tillfällen tydligt i början av februari 2021 tycks det nära förestående att genomföra skjutning mot offren.
Detta då utförare haft tillgång till vapen, offren är lokaliserade och en skytt, en 16-årig kille från Göteborg, kommer upp med tåg för att utföra morden. Ej helt klarlagt varför skjutningen ej genomförs, men dels är det ett bekymmer att skytten tagit med sig en mobiltelefon och därmed kan spåras, dels att det krånglar med däckbyte för den bil som ska användas. Vid ett annat tillfälle uppges det att 4 personer från ett av gängen i Farstaområdet söder om Stockholm ska användas som torpeder. Vid 15-tiden den 9 april 2021 har en polis ett samtal med Herman, detta efter hans bror har mördats. Han sa enligt polisen bland annat att bröderna förstört så mycket för så många att nu efter hans brors död så har allt fler insett det och vänt om ryggen. Herman sa att han är mycket arg på dem och att han vill krossa dem och deras nära. Han menade även om Rangers sitter inne och Sangar är utomlands så har de mer makt än man kan tro. De styr och uppviglar andra att utföra det de önskar. Herman var enligt polisen samlad och lugn men gav med sina ord uttryck för ett kraftigt hat och hämndbegär. Han berättade att Östberga-nätverket, bröderna, var som hans familj förr. Att han och de andra grabbarna alltid ställde upp för dem. Att de var som bröder. Men allt hade ändrats nu. 21 april 2021. Polisen spanade sig att Herman och en annan man stod på baksidan av TGI Fridays vid Kungsträdgården. Klockan var runt 17:53. Efter ett tag så anslöt 2 personer till. Herman och Rasmus ställde sig och pratade. De 2 övriga männen från vardera sida ställde sig en bit bort. Efter ett kortare samtal mellan Herman och Rasmus så anslöt de andra personerna mötet. Samtliga gick sedan ihop och satte sig inne på restaurangen. De käkade mat tillsammans och såg sitta och prata. Spanarens känsla gällande mötet inne på restaurangen var att de kände varandra och att de hade ganska roligt tillsammans. Efter cirka 1 timme inne på restaurangen så gick Rasmus och hans vän. Vid den tidpunkten för den här träffen finns det alltså redan avancerade motplaner mot både Rasmus och Sangar. Som är flera i ledarskiktet i Bredängsnätverket och Bandidos efterlysta samt Herman nu åtalad för flera grova brott. Återstår det att se vart hela historien slutar.